Jag satt liksom i 5 dagar inlåst i bussen och hon verkligen bara ställde sig rakt och bara glodde rakt in i bussen. Det var så sjukt. Ali var och stukade i foten. Nej! Tanken var fullt. Spiller kisset över. God morgon och välkomna hem till oss. Vi har precis flyttat in i den här bussen och i den här videon tänkte vi visa er hur det är att bo i en buss. Vi tvättar, hur vi duschar, hur vi gör när vi tränar och hur det är liksom att leva 2 stycken på 7 kvadratmeter. Så vi hoppas att ni vill följa med på hela denna videon. Det kommer bli spännande. Vi börjar alltid dagen med diska för att vi pallar aldrig diska på kvällarna. Please fill my cup. Am I really asking for much? It's been a long week, I'm looking for fun. Please fill my cup. Find me under the sun. SOS, I'm just looking for a good time. Oh, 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 oh. And I'm singing like, oh, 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 oh. Lit check, been a minute, let me hit the homies in the group text. 10 years, same team. Got a couple trophies, but no chains on the neck. Got a couple Cardis, we don't flood with gas. It's a very small world, so my hand holds. Wake up, make the money, that's a man's role. Loyalty and love is what I stand for. Can't forget about trust, but first, please fill my cup. Am I really asking for much? It's been a long week, I'm looking for fun. Please fill my cup. Find me under the sun. SOS, I'm just looking for a good time. Oh, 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 oh. And I'm singing like, oh, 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 oh. It's the weekend, we've been working. I'll be posted, fireside. Bring my boys in, bring your girls in. We'll be posted up all night. Yeah, limited edition, not the regular one. We shut down the city like when presidents come. I am not a rookie, I'm a veteran, bro. Promise I'ma take it easy later on. Whoa, oh. När man bor i en buss så är det väldigt vanligt att man har någon typ av toalett. Vi har ju valt att ha en separat toalett från Trelino och vi är så nöjda med den. Den separerar ju kisset och bajset i 2 olika behållare. Nu är vår toa full så då tänkte jag att jag ska tömma den. När man har gjort sin business så knyter man ihop påsen och så kan man slänga den bara i vanliga hushållssoporna. När det kommer till urinbehållaren så kan man antingen välja det och hälla i en vanlig toalett. Man kan också välja att hälla det ute i naturen, men då måste man verkligen spä ut det ordentligt för att urin är ju väldigt, väldigt näringsrikt. Det här är en urinometer som säger till när nivån i kisset är slut. Just nu har vi en rabattkod till er som är Kajsa och Ali. Och med den rabattkoden så får ni ett accessory kit när ni väljer att köpa en Trelino toalett. Allting länkat ner i beskrivningen. Jag sprayar väl lite doftspray här så att det blir trevligt för Ali att komma in. Ris är det bästa kolhydrater du kan ha i hemmet. Passar till allting. Du kan bara steka något till så har du en måltid. Det finns absolut ingen godare än Pokéball. Nej. Skulle vilja veta var Pokéball kommer från. Hawaii så. Hawaii? Är det ett amerikanskt måltid? Americano. Hur känns det man kan äta skalen till mango? Alltså du älskar verkligen att äta skal. Fy fan vad gott. Mm. Jag ska upp på taket och städa våra solceller för att de är lite smutsiga och då laddas de lite sämre.
Innan vi lämnade Sverige så var vi på Biltema och köpte de här rören. Så de ska jag ju in under bilen och isolera våra rör. Mest för säkerhets skull, om det skulle vara jättekallt om nätterna ibland eller så är vi ju ett steg före. Men också för att de här skyddar våra rör från stenar, från allt på gatan. Jag tänkte att jag skulle ge mig på och försöka tvätta mitt hår. Det här blir premiär. Jag har faktiskt inte tvättat mitt hår än i bussen. Jag har duschat kroppen. Men jag tänkte jag skulle testa och tvätta mitt hår i handfatet. Vi står just nu i en liten lutning typ, så jag tänker att det blir smartast att tvätta det här i. Det är ju väldigt djupt och väldigt stort. Vi badar ju typ nästan varje dag, så att man behöver liksom inte duscha hela kroppen så ofta. Men att tvätta håret vill man inte riktigt göra i havsvatten. Så jag ska testa att tvätta mitt hår. Jag glömmer typ att jag bor i en buss. Det känns liksom som att det här är liksom en lägenhet. Och när man tänker på det så är det ju ganska sjukt att så här, man kan tvätta håret, att man kan duscha, att man kan liksom diska, att vi har el. Vi lever liksom helt off-grid. Så här, vi behöver inte ladda, vi har ladd från solen. Det är lite sjukt faktiskt. Nu har vi ju inget varmvatten här, jag har inte pallat göra det. Men det blir en skön grej. Så kör vi. Ganska kallt. Jag tror jag glömde sätta på vattenpumpen. Jag är så himla glad över att vi valde att skaffa ett så stort handfat. Att man liksom bara kan tvätta håret i själva handfatet. Det var skönt! Det gick faktiskt väldigt smidigt. Det var lite kallt, men det var så skönt. Det är ju alltid ett litet projekt att tvätta håret när man har så långt hår. Jag försöker tvätta det typ en gång i veckan. För det är ju bättre, man ska inte tvätta det så ofta för det sliter väldigt mycket på håret och man vill behålla fetterna och sådär. Men det är liksom ett litet projekt. Men jag älskar mitt långa hår. Jag hade ju helsnaggat för typ några år sedan, 6 år sedan eller något sånt där. Så jag har sparat väldigt länge, så jag är väldigt tacksam för mitt långa hår. Nu folket, ska ni hänga med till ett ställe jag hittade igår. Så igår var jag ute och letade vatten. Och då hittade jag det värsta utegymmet. Som ni vet så köpte vi ställbara hantlar. Men det utegymmet såg så nice ut. Alltså det här är så roligt när man är utomlands. Och det är ungefär 17 grader ute med sol. Och man tittar på lokalbefolkningen. Alla har vinterjacka på sig typ. Och man själv tycker det är jättevarmt. Det är det här utegymmet jag har hittat. Ja, det är superbra alltså. Finns fotbollsplaner där. Där finns det även paddelbanor. Nu är jag klar med träningen. En halvtimme blev det. Nu ska vi gå och handla lite mat, tänker jag.
Nu ska jag bara köpa någon energidryck till Kajsa, för hon pluggar, behöver fokusera och behöver energi. De har mer öl och alkohol än vatten, skulle jag säga. Också, jag tycker om att testa nya grejer, lokala grejer. Nu är det mer Red Bull och sånt som är internationellt. Det är inte lika roligt. Vi tänkte att vi skulle åka och tvätta nu, för vi har så mycket tvätt. Alltså vi har fyllt hela vår tvättkorg plus lite till. Mycket tvätt har vi. Det långa, det är ju inte... Nu går vi till stranden. Vi har ju stått på den här parkeringen i typ en vecka. Det är för att jag har haft tenta. Så vi har stått här ganska centralt i Zadar för att vi har haft supernära till gymmet, där ute i gymmet. Vi har haft supernära till affären. Den här parkeringen ligger också precis vid polisstationen, så att det känns väldigt tryggt. Det har varit väldigt lugnt att stå här typ en hel vecka. Så vi har trivts ganska bra faktiskt. Inte superfint, men det har funkat liksom. Lilla Ali har skadat foten. Hur går det? Framåt. Nu har det gått typ, var det 5 dagar eller? Ja. Ja. Innan så kunde han ju typ knappt gå. Men nu kan jag i alla fall röra lite på det. Bra start på resan. Eller hur? Ni som är medlemmar vet ju att Ali var och stukade foten häromdagen. Vill ni också bli medlemmar så kan ni trycka på bli medlem här nedanför. Då får ni tillgång till förhandsvisningar på videos. Och sen får ni också behind the scenes och lite mer uppdatering om vad som händer i vårt liv. Hittade du något? Ja. Kolla vad häftiga. Wow, vad fina. Ja, Det här ser ut som en svamp. ja. Jag vet inte om det är en korall. Folk undrar ju typ alltid hur man tvättar när man bor i en buss, när man bor i en van. Och det gör man här via tvättautomater. Det är ju inte någonting som finns typ i Sverige, det är väldigt ovanligt. Men i alla länder, typ i Europa och alltså utanför Europa också, så finns det ju sådana här tvättautomater. Det är liksom ett rum man går till, betalar för att tvätta, oftast finns det wifi, det finns kaffe. Så sitter man här och väntar på att ens tvätt ska bli färdig. Vi brukar oftast gå härifrån för att men det är ju ingen som stjäl kläder, och gör de det så kanske de behöver dem, jag vet inte. Det här är så smidigt, det brukar vara ganska dyrt. Här kostar en maskin 6 euro, så det är typ 65 kronor, vilket är ett ganska okej pris faktiskt. Man får in väldigt, väldigt mycket i en tvättmaskin. Mer än i en vanlig tvättmaskin hemma, liksom i mitt hus. Vi brukar inte heller torktumla våra kläder för det sliter väldigt mycket på kläderna. Också för att vi har en torkställning i vår buss, och om vi har våra persienner upprullade i vår buss så blir det ju väldigt, väldigt varmt och då torkar kläderna väldigt snabbt. Man bor i ett lägenhet, fast ett lägenhet som rullar på hjul, som tar oss vart vi vill. Jag vet inte vad du känner, men det har ju bara gått så fort.
Alltså jag tycker det känns så sjukt så här, att vi kom in i det så snabbt typ. Det var som att så här, vi bara blev helt plötsligt så var vi hemmastadda. Vi liksom, det var som att vi alltid hade bott här typ. Det var liksom jättekonstigt. Det känns så naturligt typ. Det var aldrig så här en känsla av att man behövde aldrig vänja sig vid saker eller du vet så här, det var ingen omställning. Det var liksom aldrig så här en process typ eller så här att jag känner mig inte riktigt hemma, utan det är som du säger, det var som att vi var menade för det här. Att vi liksom alltid skulle liksom bo så här, göra det här. Men jag tror att det var därför jag var så himla säker typ från första början att liksom så här, det här kommer passa oss så jävla bra. Vi har ändå bott här nu i typ 2 veckor. Ja, alltså jag vill inte göra något annat än det här. Känner jag typ 2 veckor senare av jag känner en grej som har varit lite så här i Kroatien här har ju varit att folk verkligen glor. Jag älskar verkligen våra fönster, men jag tror också att man inte riktigt var beredd på hur folk skulle glo typ så mycket. Som svensk är man ju så ovan vid att folk glor, för man gör ju inte det i Sverige liksom. Det var ju en tjej typ som stod när vi var och handlade häromdagen typ. Hon verkligen bara ställde sig rakt och bara glodde rakt in i bussen typ. Vi har ju valt det själva, så är man inte så. Och också man kan ju bara dra ner liksom om man inte vill ha. Det blev bara en så himla så chock för mig att folk verkligen så här. Men också samtidigt är det lite mysigt när folk så här vinkar och eller typ tar kort så här för att de tycker att det är lite kul typ. Men alltså nu tänker man ju inte på det typ, tycker inte jag. Nej! Tanken var fullt. Spilla kisset över. Vi sa ju ändå det innan vi gick så här. Det här är verkligen världens. Alltså jag glömde ju verkligen, den hade ju ändå åkt upp den här nivån. Ja, det var verkligen fullt. Det här är vår första gången vi kissar över. Alltså, det är sjukt att vi sa det att mätaren, den visade det var liksom fullt. Vi sa ju precis det när jag gick. Bara, vi får inte kissa med nu. Och så bara satt jag med bara, den här sticker ju ändå upp. Jag förstår inte hur jag kunde missa. Tycker du det luktar eller? Ja. Tycker du? Luktar lite kiss. Oh my god. Fy fan vilken fail. Jag missade verkligen totalt. Alltså den stack ju verkligen upp den här nivåmätaren. Jag fattar inte, jag bara satte mig. Vi gillar att testa gränser. Alltså när den poppar så ska man försöka tömma den med max kanske 1 till 2 toabesök efter. Inte typ så här 4-5 gånger. Det gick för långt. Ja, alltså jag hade ändå alltså den var ju verkligen Poppade ut. Den kunde, så högt den aldrig varit. Men jag bara tänkte inte, jag var så kissnödig så jag började bara gå på toa. Men nu är det rent så städat i alla fall. Du är duktig. Planen är att vi ska äntligen lämna den här parkeringen som vi har stått parkerad på i typ 10 dagar. Min tenta är slut. Vi har några lediga dagar nu utan föreläsningar och så. Så vi ska köra nu till en ny sovplats. Och det ska bli så skönt att slippa den här parkeringen. Jag satt liksom i 5 dagar och tentade inlåst i bussen och bara så här 10 timmar vid datorn. Och så det ska bli skönt att liksom upptäcka lite och hitta på lite annat, gå ut i naturen. Och så här, vi har liksom stått mitt i stan typ. Det är det här som är så roligt med Buslife, att man själv kan välja vilken typ av miljö man vill ha. Ja men som sin trädgård typ. Är det helt tomt i tanken eller? Om jävlar ja. Va? Ja, så
Okej, är du med då? Alltså, tog inte det här typ 30 minuter förra gången? Alltså den här kranen, den är lätt, alltså den sitter ju typ inte så man får liksom hålla i den. Vi har ju en 120 liter färskvattentank så det tar ju lite tid att fylla den så att säga. När man måste liksom fylla vattnet själv och när man inte har begränsat med vatten, då är man så mycket mer tacksam för det vattnet man har. Och man är så mycket mer sparsam. Och det är det här jag typ älskar med Bus Life. Man är så mycket mer tacksam typ för de sakerna som man normalt sett i, liksom när man bor i hus och lägenhet som man tar för givet. Jag tycker det är så jäkla nice. För det är så skön känsla när man har så här tömt gråvattnet, fyllt vattentanken, tömt toan, man har mat i kylskåpet, man har el. Jag vet inte, när man spolar en kran i ett hus, då liksom är man bara så här, men det kommer alltid vatten. Men det gör det inte alltid när man lever Bus Life. Njut av de sakerna mer som man normalt sett tar för givet liksom. Jag frågade henne om vattnet. Hon sa att det här vattnet är inte för att dricka, bara för att tvätta. Okej. Svär. Jag svär. Okej. Men vi har inte dött i alla fall. Det är så kallt. Nu är vi verkligen uppe i bergen. Wow. Alltså vad skulle vi göra utan vår dieselvärmare? Tänk att vi pratade om att inte beställa, alltså ha dieselvärmare. Ja. Nästa gång vi kanske ska torktumla alla kläder bara. Om vi slipper vi det. Så vi slipper hänga kläder överallt. Ikväll blir det tortilla wrap med kikärtor. Det är typ vår nya favoriträtt. Vi har typ ätit det varje dag, typ en vecka nu. Det är så billigt och nyttigt och det är gott och vi kan ha lite grekisk yoghurt på kanske. Blir det ännu nyttigare. Jag tänker att vi ses imorgon, godnatt. God morgon folket! Ni måste se den här utsikten. Så precis vid bussen kan man gå ner här. Och alltså ni ser, wow. Alltså man är så tacksam till att vakna till såna här morgonen. Där solen skiner, vattnet är fint, utsikten är fint. Man kan träna, man kan bada. 10 av 10 idag. Det var som att bada i Sverige, alltså det var så kallt. Vi hade ju som plan igår att lämna och byta plats. Vi var ju så trötta på den här parkeringen som vi hade stått på i typ en vecka. Vi hade så svårt att hitta parkering. Vi körde ju längs vattnet och typ alla parkeringar var betald. Vi ville liksom alltså frikampa typ eller liksom stå på ställen där man inte behöver betala. Vi har också väldigt svårt att få plats för vi är liksom 7 meter långa, vi är typ 3 meter höga. Så att vi kan liksom inte stå där vanliga vans kan stå. Men igår så hittade vi en plats. Det var ju mörkt när vi ställde oss här. Vaknade vi upp till den sjukaste utsikten någonsin. Alltså det här är nog den finaste utsikten jag har sett i hela mitt liv. Alltså det går typ inte ens förklara. Typ. Bilderna gör det inte ens rättvist typ. Det var så sjukt. Och det är det här typ jag älskar med
Buslife. Att som jag sa igår så här, ha naturen som som sin trädgård. Man kan välja själv var man ska stå. Och att så här, jag sa det till Ali igår så här, att ha en buss och köra runt så här. De här platserna hade man ju typ nästan aldrig sett liksom. Om man inte kör en bil. Vi körde över en sjuk bro igår. Det var solnedgång. Man ser liksom de här stora bergen. Alltså det går liksom inte typ. Man kan inte köpa en sån här resa liksom med flyg typ. Alltså det här next level av. Ja, det är helt sjukt. Alltså Buslife, alltså vi älskar det. Det är helt otroligt vad man får uppleva. Både highs and lows, som att kissa över i tanken eller vakna upp till dimma över vatten och massa berg i bakgrunden till solen, och det är helt sjukt. För varje dag som går så känner vi bara att vi har gjort rätt val att så här, bo så här och leva så här, och vi är så tacksamma, vi är så glada och vi älskar det. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Det var en liten annorlunda video, men vi vill också visa verkligheten av hur det är att bo i en buss och alla plikter och allt kaos, men också allt det fina som kommer med att bo i en buss och leva buslife liksom. Jag hoppas ni har gillat den, och har ni gillat den så får ni jättegärna trycka likea. Glöm inte att bli medlem också om ni vill få lite mer behind the scenes och en djupare inblick i vårt liv här på vägarna. Vi får se lite var vi befinner oss nästa vecka när vi ses. Vi vill nu nå lite varmare breddgrader, så glöm inte att prenumerera på kanalen. Lämna en liten kommentar nedanför. Jag älskar att läsa era kommentarer och svara på dem. Så ses vi förhoppningsvis nästa vecka. Hej då!